Tjena och välkomna till Benjos jävla kanal. Hej och välkommen till Antons kanal. Vi befinner oss på Sundkraft. Alright, välkommen till min kanal. Och så får ni gilla videon redan nu för Antons skull, inte för min skull. Och det här var nice alltså. Idag vi ska köra lite strömman och lite pump på armarna. Så let's go, peace! Nej jag ska... Fullt tension här. Kolla på ansiktet. Det där betyder att det finns tension. Ska vi hitta ansiktet? Den där betyder att det finns tension. The boss of the channel. Vad sa du? Big boss of the channel. Big boss of the channel. YouTube. Det är jag. Jag är så här nära 1000 följare nu, det går snabbt. Det går snabbt. Pressa, kom igen. Kolla den fucking ådra. Så ska det se ut. Din sista rep måste se ut så. Om det ser inte ut så, du får inte köra tillräckligt hårt. Nej, då kommer man inte in på Sundkraft. Det kastar det ut. Ja. Skakar det där bak. Nu jobbar man. Exakt. Du är lite fight kombinerad med... Exakt, man måste matcha. Med... Viktigt. Det var lite anklagelser och sånt för mig på min kanal så jag tänkte jag blir en zebra, då kan ingen klaga på mig. Längst ut. Brett. Lite rear delts, lite traps. Oh shit. Ny vinkel för mig. Ja, detta är ny vinkel för mig. Vet ni vad ny vinkel betyder? Nya gains. Nya gains. Surprise the muscle, bro. Surprise, choke the muscle. Ja, det höjer vikten. Jag säger vi höjer vikten. Den här killen, han säger han är strongman. Han säger nej, vi höjer inte vikten. Nu är jag bodybuilder. Nu är det bodybuilder. I will came to the dark side. Ska du... Aaron, har du någonsin funderat på att byta till den mörka sidan? Ja. Jag är så här. Så fucking nära. Do it. Hur gammal är du? Hur gammal är jag? Ja. Alltså, jag känner mig jävligt gammal. Nej, jag känner mig skitung. Jag blir 28. Det är padelskåla. Kan man axlarna känns det som man är 42 typ. Padel spelar på Andreas. Jag har sagt det innan, så är det igen. Kom in. Jag tycker det är jättekul det här med att träna till fail. Jag säger inte emot det, jag tycker att man ska träna hårt, eller hur? Men om man kollar på motståndsprofilen på till exempel en stångrot så funkar det inte så att det kommer nå en failure-punkt. I en knäböj, så antingen har du det eller så har du det inte, eller hur? Exakt. I en stångrot till exempel, eller i en sån här ryggmaskin, det är inte som att antingen har man reppen eller inte, utan det är hur stor del av reppen kan du hämta ut. Så att man kommer inte nå en tydlig failure-punkt, utan det är mer så att du får mindre och mindre range of motion. För att muskeln blir svagare samtidigt som vikten blir tyngre. Så hur långt du kan dra. Så jag har faktiskt inte riktigt förstått helt och hållet hur man kan ta till exempel en stångrot till failure. Men träna hårt så löser det sig. Okej. Gör några fler reps som du tror du klarar. Ja, exakt. 20 då. 3, 4. 50% extra, 30 reps. 30 reps? Helt rätt. Aaron, let's go. Han har aldrig kört över 5. Han har aldrig kört över 5 reps. Nu ska jag 30. För mig 6 räcker nu. Hela maskinen kommer lyfta. Jag gör det så snabbt jag kan så jag kan få dem överstartade. Ja. Vad sa du? Du körde 6 övningar innan ni kom. Ja, okej. Riktigt. Alltså 6 övningar. Inte 6 övningar. 6 övningar. Ladies first. Mitt långa hår. Exakt. Långa, vackra, blonda hår. Som rosa. Som rosor. Stoppa en blomma i håret. Sen är han så Ferdinand som luktar på blommor. Och sen blir han en beast. Benji sitter där under äggträdet. Med sitt blonda vackra hår. Det där Ferdinand-historien, det är en symbolisk historia. Jag satt på under träd, sen blev jag stucken av en geting. Vad hände då? Trembolone kicks in. Kom igen, fokus nu. Ja, fokus, kom igen.
Mer kvalitet. Alltså det är inte gay eller någonting. Att nudda. Snyggt. Fint. Jag har aldrig gjort detta förut. Har du något på skivan nu? Jag sa. Aldrig gjort en frivändning. Ja, du är inte fel. Jag är kroppsbyggare. Det är sån här crossfit. Jag glömde det. Tack så mycket. Jag tänkte, har du inte haft en crossfit-karriär också? Marklyft. Trycker på den. Ska du använda höft. Måste inte använda höft. Ja, den där jag har gjort många gånger. Den Men du gör själv. Du gör själva. Du måste göra hela. Hela? Just det, vi snackar Sorry bro. Och kommer han bara, alltså benen han kör alltid, alltså typ half rep liksom, bara ligger där. Ja men jag är kroppsbyggare, det är klart jag kör half reps. Och bara, han har aldrig ens fått känna på hur det känns och komma liksom hela vägen in. Ja men det brukar ju ta stopp halvvägs. Vi byter då. Alltså man ska inte svinga så, utan man ska nära kroppen. Längs med kroppen. Så kom nära kroppen. Samla liksom hela traps, allting. Kasta upp den. Försök lägga den på bröstet. Okej, mycket benen. Kom in under. Och sen när du står här med vikten, bak på hälarna. Så böjer du knäna och trycker upp. Det är inte så jäkla farligt. Bra! Och så verkligen upp, lägg den på bröstet. Där, vila då. Pressa upp bak. Crossfit certifikat. Ja, så jag har en stor hemlighet som jag vill berätta för er alla. Jag kommer tävla detta året. Ja, det ska vi stå lite. Absolut. Och för er som undrar, 50 kilo på stångerna. Jag tycker det svåraste att kicka från benen här. Exakt. Det är, att svinga upp den tycker jag går rätt naturligt. Ja, koordinationen. Ta hjälp på benen och pressa samtidigt. Men det är det att jag inte bara med att träna ben. En gång gör det, du sa förra gången. En gång om Förra året. gången gör det. Så jag är uppe i 8 pass nu. 8 år i gymmet. Nu är tungt alltså. Det var lightweight. Jag ska också göra det. Klart! Klart du ska göra det. Jag kan också. Du kan också! Jag kan också. Jajamän. Kom igen! Bra! Jag tror jag borde öva lite mer teknik. Det där var typ såhär min 50 rep någonsin. Jag tror jag borde öva lite mer teknik innan jag höjer vikten. Jag kunde ta upp den med såhär råstyrka, men tekniken Precis. var... Det är tävling. Hur mycket vikt har vi? 90. 90 kilo. Nej! Kom igen. Hur mycket är det? 90. Kom igen. Oh. Vänta. Din bästa sida. Där har du svaret. Nej, fan. Fokus nu. Kom igen! En sak i taget. Kom igen. Power! Andas. Du har den. Ja. Ja då! Kom igen nu! Luta en tag. Upp med den! Ja. En puss! Yeah buddy! Ge en puss! Ja, Ge en buddy! puss! Ge en puss! Ge en puss till folket! Nej, men det kommer. Nu snackar vi. Nu är vi inne på mitt område. Bicep curls. Jag är curl-experten faktiskt. Jag kan allt om curls. Så nu kör vi ett sånt här grepp. Det är lite mer brachialis, underarmar. Och vi jobbar på tjockleken.
Det vet varje gymbror i hela fucking världen. Exakt. Men det är jag som är bicep curl-experten. Legitimerad. Legitimerad, jajamensan. Right here. 8 här, 8 här, 8 där. Yep. Det börjar kännas. Kom igen, sista 8. Japp. Curl for the girls. Let's go, let's go, let's go. Jag snackade om så jävla mycket brudar förra videon. Så nu bara visa dem. Visa dem. Japp. Ja, vet nu, brudarna i Norrland alltså. Skojar inte runt alltså. Brudarna i Norrland. Det är kul för jag tänker på det. Jag tänker på det varje fucking år. Varje gång jag kommer upp. Fan vad fula alla grabbar i Norrland är och fan vad sexiga brudar de har. Då kommer det här i så här luftiga kläder, häng ner hit med så fucking snus som rinner ner mellan tänderna. Och så håller han i hand på någon jävla fucking ängel, blond ängel direkt från himlariket. Tänker bara, hur fan hände det? Vi får gå dit! Ja då. Snake! Boom! Okej. Yeah, buddy! Kom igen, sista! Ge mig en till, ge mig en till. En till för Anton! Håll piken annan. En till för mig, en till för mig! En till för mig! En till för dig! En för mig också! Bra! En för Sundkraft! En för Sundkraft! Are you not entertained? Alltså jag har inte 5 reps. Du kan inte kalla sig bodybuilder. Jag är Så är det bara. Anton, jag är bodybuilder och jag är på den mörka sidan. Jag lyfter aldrig över 5 kilo. Sant. Ja. Ja! Nu snackar vi. Bra, kom igen! Nu snackar vi. Kom igen, kom igen. Ställ dig bakom och skrik för kameran så det ser fett ut på bilden. En till! Kom igen! Det är bara för thumbnailen. Snyggt! En för Buzz Lightyear. Och sen mot oändligheten. Det var fucking tråkigt så vi... Sen den här twisten. Om ni inte testat så håller ni handen in till där. Och så kommer ni upp och så måste ni suppa ner vikten vi drar dit. Så det många glömmer bort när de köper skor är att man kan inte köpa alla skor. Vissa skor måste man faktiskt jobba sig fram till. Snacka om den. Ja, du kör Adidas va? Jag kör häst. Bicep curls baby please, let's go. Come on. Akta. Så idag så ska vi träna vader, lite underarmar och mage. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bros kör bicep curls samtidigt. Pump it up baby, pump it up. Här är det mycket mer motstånd att twista. Antons variant får man en hårdare kontraktion. Kom nu Anton så flexar vi. Han är inte redo. Han är sån som måste pumpa allt innan han ska flexa. Vad håller du på med? Tjuvtränar. Vad i helvete? Jag får förbättra pumpet lite. Han tjuvtränar. Raise my form. På riktigt, kolla denna. Vem kör dips så här? Det är farligt för handlederna. Eller, det är farligt för handlederna. Farligt för handlederna. Det här har man bara en press. En gång upp hit. Testa inte detta hemma. Du är inte tillräckligt cool för att göra detta hemma. Motmeister! Okej, let's go. Nej! Det fastnar. Alltså jag var mer hit än honom för några veckor sedan. Det är tremolon sandwich. De får kommenta i video. Vem vinner?
Dubbel biceps, dubbel biceps. Ja, jag är så här konstiga Precis. Ja, exakt. Sick bra.